absolut inte. Det är inte lätt att organisera en fest överhuvudtaget egentligen. Men när jag snackar med honom... Man vill gärna ja på den. Men när jag snackar med honom, han bara, det är 15 år sedan. Men tänker man inte, det är 15 år sedan vi gjorde första Helt Off-låten. Exakt. Det är typ exakt 15 år. Exakt. Exakt. Vi bodde tillsammans, jag, Jens och Måns. Och jag kommer ihåg när ni hade gjort första låten. Jag tänkte, ja, jag vet att ni gillar att lyssna på reggae, men ska ni göra det? Det var inte 100%. Precis
Yeah, but